om det skulle vara så att man går vilse i skogen så finns det några ganska enkla tips att ta till i första steget. Jag har tagit hjälp av Katarina Nordberg som är barnledare i Friluftsfrämjandet. Vad ska man tänka när man inser att nej, nu har jag gått vilse? Vi har en enkel ramsa, den heter stopp. Stopp. Mm. S-T-O-P. P, ett P. Ja. Fyra steg alltså. Jajamän. Vad står S för? S står för stanna. Okay. Stanna på platsen där du är. När du kommer på att du är vilse, då stannar du där. Stanna, varför det? Jo, för att om du irrar omkring och börjar leta, ja, du vet ju inte vart du är. Så då slösar du massa onödig energi till att springa runt och leta. Och sen så försvårar du för de som ska leta efter dig. Om de kommer med spårhundar eller liknande, om det är spår precis överallt. Istället för att du har gått till ett ställe och stannat. Stanna och ta det lugnt. Vad så T för då? Tänk. Tänk. Mm. S-T, tänk. Mm. Och vadå? Ja, vad är jag? Vart ska jag? Och vad händer? Helt enkelt. Orientera dig. Okay. Om det går, så se vart du är någonstans i terrängen. Ser du något känt riktmärke? Har du gått förbi en stor gran och ser du den? Ser du en väg som du kanske är trafikerad till och med? Så gå ut på den och skaffa hjälp. Mm. STOP är vi på nu då? Mm. Planera. Okay. Planera så att du inte gör massa saker i onödan. Utan du vet att okej, okay, jag kanske inte blir upphämtad idag. Planera då för att jag behöver ju ett vindskydd. Jag måste ha ett skydd för natten. Jag måste hitta, kanske göra upp eld. Vad ska jag göra med det? Jag behöver få värme, så då måste jag samla ved. Jag kanske måste göra upp eld. Jag måste kanske fixa vatten. Så att du gör saker i rätt ordning. Och så att du verkligen gör någonting hela tiden. Så har uppgifter till dig själv. Att ha en sån här ramsa, STOP, stopp. Vad hjälper det? Alltså psykologiskt gör det jättemycket. Att du kan strukturera dig själv. Att göra vettiga saker. Så att du inte går upp i för hög stressnivå. Och få panik. För sådana känslor, rädsla är jättefarligt i en situation. Du ska känna dig trygg. Gör saker som du vet att du kan. Samla ved till exempel. Sitt still, hitta en gran. Bygg ett skydd. Bygga saker. Plocka i saker. Det är människan jätteduktig på. Och då känner man att man gör ett bra jobb. Och man underlättar sig för sig själv. Så stopp. STOP. Bra att komma ihåg ifall man skulle gå vilse i skogen. Tack så hemskt mycket, Katarina. Tack själv.